Jag vill lösa den här ekvationen. Så det jag gör här är att jag subtraherar med x kvadrat här för att få bort x från högersidan. Då måste gör jag göra samma sak på vänstersidan. Då har jag två stycken x kvadrat kvar där och det här är lika med tre. Sedan delar jag med två på båda sidor. Så får jag x i kvadrat är lika med tre halva. Här kan vi skriva 1,5. Och Sen tar jag roten ur, från, eller, roten ur på båda sidorna. Så får jag att x är lika med plus eller minus roten ur eh, 1,5. 1,5, sådär. Så x1 är lika med minus roten ur 1,5. x2 är lika med plus roten ur 1,5. sådär. Och Här har jag mitt exakta svar. Vill jag veta att värde, ja, då får jag slå roten ur 1,5 och få det till 1,22.